En stor publik, 4000 åskådare och så Team och Boll väntar i nästa omgång. Vallen hade 20-15 i första set. Tappade. Boll vann det med 24-22. Samme tysk, Team och Boll, som för två år sedan slog ut Wallner i den första omgången, trots att Wallner då hade 20-14 i det femte och avgörande setet. Wallner kom tillbaka, vann det andra setet. 21-16, och här är det tredje, 21-17. Men Boll kvitterade, vann det fjärde setet 21-18. Det femte blev avgörande och det blev Wallner. Mycket aktiv, mycket offensiv och mycket aggressiv. Det krävdes ett mycket bra spel, smart spel stundtals av Wallner för att besegra detta 19-åriga superlufte, Timo Boll. Så bolldueller som var fantastiska i slutskedet av matchen. Boll åkte ut. 20-11. Men publiken njöt ändå utav Wallners uppvisning. Wallner är överlägsen i skiljesättet. Han vinner till slut med 21-12. Det imponerar. 3-2 mot Timo Boll. Wallner vidare. Glad. En liten segerpiruett. Och direkt efter segern, ödmjuka kommentarer. Sällan jag ser Wallner så glad efter en seger i den tredje omgången. Viktig match för fortsättningen, så kändes skönt att slå han. Det var en ganska mentalt jobbig match där också. 20-15 i första. 18-17 egen serve i fjärde och vinner andra och tredje då. Känns inte klart förrän jag får in den bollen vid 19-11 då. Då kände jag första gången att det bör vara klart eftersom jag har serven där också. Inspirerad av omgivningen, publiken, stämningen? Ja, det var ju mycket på vår match här, så det är kul och det kanske är en blivande världsmästare eller någonting jag har slagit då, så otroligt fin kille och ambitiös och bra och så det är roligt att möta en sån. Jag tror mycket på han framöver också då.